Vi ska lösa den här ekvationen, x plus 5 är lika med 7. Då är det så att det som finns här under absolutbeloppet kan antingen vara ett positivt tal eller negativt. Men när jag tar absolutbeloppet på talet så blir det ju positivt. Så vi har två stycken fall. x plus 5 kan vara lika med 7 eller så kan x plus 5 vara lika med minus 7. Så det jag behöver göra här, det är att dra bort 5 på båda sidor så får du att x är lika med 7 minus 5 som är 2. Eller om vi drar bort 5 här så får vi att x är lika med minus 12. Så det där är min första lösning. Det där är min andra lösning.